Tjena och välkomna. Jag tänkte ha en liten tävling för er. Där du kan vinna 1 kilo choklad. Och tävlingen är väldigt, väldigt simpel. Det du behöver göra först och främst. Du måste vara prenumerant på denna kanalen. Sen ska du då ta en bild på denna kanalen och lägga ut på din Instagram. Och sen där ska du skriva någonting om mig och min kanal. Och sen den 9:e så kommer jag låta ut en person som vinner detta. Så låt tävlingen börja!